Det är Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till ett nytt avsnitt av Lego Lord of the Rings. Oh yeah! Här händer det ju väldigt mycket. Jag vet inte vad de gör. De hoppar in och har sig. Så vi ska döda en sån gubbe till. Vad har vi där? Så vi går ju framåt här nu. Nu ska vi döda fem stycken. Så bara kom in här. Så ska ni se att vi... Där har vi en till. En sån. Boom, shakalak. Massor med hårdor. Eller vad de heter. Där. Oh. Boom, shakalak. Två stycken till. Två stycken till. Sen drar vi vidare. Upp. Oh. Aj. Där. Var är vi? Där. Nu går vi vidare. Frågan är vad som ska hända. Är det inte här vi ska gå över den här bron eller vad det är? Åh, nu ska vi döda sju stycken. Vi tar en där i alla fall. Och så tar vi dig. Vi ska inte ge på benefits måsten. Kolla bara. Bara total slakt där här nu. Total slakt. Och där hänger en sån skelett. Du, smaka på den där klingan. Där. Åh, vi behöver hjärtan. Oj, vad händer nu? Oh no! The Balrog, a demon of the ancient world. This foe is beyond any of you. Run! Oj. Spring! Spring för tusan! Oh! Vi måste ta oss igenom där. Oj. Det här borde inte gått alltså. Du, kan du göra någonting eller? Vi måste press B to collect den. Så, B. Kan du bara stå där? Tack. Släck den här elden va? Aj. Så ja. Och där har vi Gandalf. Du ska få ta någon lila sak här. Vi ska sätta dig där. Där. Ska jag bara knuffa bort den så här? Så. Nej. Upp med staven. Oj. Där. Så ja. Då har vi den klar. Gimli, vad har vi dig? Det har vi här. Kolla här. Jag har en liten sån här till dig. Så där ja. Kan vi bygga någonting av detta? Ah, titta, vi kan göra en så vi kan... Jo, kan vi flytta dig nu? Mm, sweet baluba. Kolla, vad snyggt va? Då behöver vi hitta en sådan, en gul sån. Kan vi ha det någonstans då? Här borta ser det ut som det skulle ligga en sån gul. Kolla! där. Så då går vi och sätter dit den där. Hur blir det då? Nu titta, vi kan öppna den. Det här är ju helt underbart. Oh! Ska vi verkligen gå in där? Gör väl då. Kom då. Uh-oh. Uh-oh.
Uh-oh. Jo, men det här känner jag igen. Det här är så... Det är faktiskt helt okej grafik på detta. Det här gillar jag faktiskt. Speciellt när man lägger in, när de lägger in den här blurrade delen. Så, vem är det som kan slå in dem? Nej, jag vet inte. Du. Oh. Oh. Det här är inget bra alltså. Då är frågan, där nere är någonting. Frågan är, hur ska vi ta oss ner dit? Gimli. Jag slog till han som hängde på dörren där. Men hur är det om vi ska hoppa ner på den här nu då? Det går ju inte. Det går icke. Ja, så här ska vi göra ju. Ta dig. Kasta dig. Nej, fel knapp tryckte jag. Sorry Gimli. Sorry, vi tar det en gång till. Där tar vi dig. Oj. Och då är frågan, om vi nu tar Gimli, så kan vi komma dit. Men vi kan även komma in här, vilket gör att vi kom in här nere, vilket inte var med i filmen, tror jag inte. Där. Kolla! Och då kan vi klättra upp här för att... Vem är det som kan tända eld? Vi gör så. Vi ska ha dig. För jag tror du har elden, va? Så jag tänkte att du ska få... Wow! Elda upp lite där borta. Jädrans vad de låter i bakgrunden. Där. Vroom, säger han nu. Kom igen då. Vad händer? Holy. Oj. Ja, det gick ju där med ju. Nej, stackars Pippin. Eller vad han heter. Så, men om vi nu går hit, så borde vi kunna skjuta på dig. Vi borde kunna skjuta på dig. Så. Och snart ska väl den här draken över där komma, va? Över här nu. Nu är det han ska komma. Det måste vara nu. Nu kommer det klassiska. Oh. Ja, han var dålig i magen här då. Nu kom... Shall not pass. Aj då. Det här är inget bra. Exakt. Run, you fools. Nej, stackars Gandalf. Stackars Gandalf. Frågan är om vi ska... Där har vi svärdet.
Ja, kom igen då. Så ja. Slå han för fasen. Kolla. Han är snart död. Nej, det är bussen. Ska vi ha svärdet igen här? Där har vi svärdet. Och så drar vi vidare ner mot den här draken eller vad det är för någonting. Där ja. Kom igen nu. Dö nu då. Jag tror vi ska göra det tre gånger så det blir en. Där ja, kolla. Move. Där ja. Där ja, den satte vi rakt i solarplexus. Och då tappar vi svärdet igen. Och så drar vi vidare. Där tar vi den. Kom igen här nu då. Där, nu drar vi ner. Ökar vi lite. Där ja. Jädra man faller långt alltså. Kom igen. Boom. Snart är du död alltså. Du måste vara död snart. Jag ser inget annat än att du skulle vara död. Dodging. Nu så. Kom igen här nu. Där är du död. Som bara den. Och så ramlar vi ner i vattnet. Så ja. Så vi måste ta oss hit upp. Ganska omgående nu. Så här ni, där nere. Inte där ska vi inte gå. Kan Legolas komma? Jag skulle nog säga att alla andra också ska komma. Men vi kan i alla fall skjuta där. Vilket gör att Vem är det som kan göra sånt då? Nu ska vi se. Det är Legolas där med faktiskt. I see. Så ja. Så, vi satte en pil i. För då kan vi hoppa så, ja. Här då. Skjut upp den. Där. Sen har vi en där. Och då gör vi en liten sådan. Vad har vi här? Kolla! En liten stege. Så då kan alla andra komma upp här. Bra. Vi har en liten vakt här. Han dog ganska snabbt. Gimli ska vi ha. Så. Hoppa upp snabbt som tusan här. Stackars dig. Det var så synd om dig. Så. Då fick vi lite sten där. Så ja. Du ska döda. Dö. Vi ska slå sönder den. Jädrans, min skapare.
Det här var inte nådigt. Så. Aj då. By nightfall these hills will be swarming with orcs. We must reach the woods of Lothlorien. Frodo! The Mines of Moria. Vad har vi här nu då? Hur mycket fick vi här? Jag tror inte vi... 13%, ja. Inte alls mycket. Men vi fick inte mycket pengar heller. Vilket var rätt tråkigt. Ja. Vad har vi här då? Nästan en björn eller någonting. Blacksmith Design Unlocked. Mithril Headdress. Vi fick en level complete och en till. Oh, två stycken. Fasen var bra. Så där. Jag tror att vi gör så här. Så här gör vi. Vi gör en continue story här. Så vi ser den här inledningen som alltid brukar komma här. Som vi alltid missar mellan. Mm. Do you know how the orcs first came to be? They were elves once. Taken by the dark powers, tortured and mutilated. A ruined and terrible form of life, now affected. Carries something of great value. Bring them to me alive and unspoiled. Kill the others. Saruman. Så där, jag tror vi sätter stopp där för idag, men nu vet vi lite vad som kommer hända i nästa avsnitt och så vidare. Vi ska ta oss härifrån och göra någonting. Men det märker vi då. En annan grej. På lördag är jag på Comic-Con i Malmö. I Splace Monter mellan klockan 10:30 till 12:30. Så kom dit och säg hej. Kanske ni får ett klistermärke med. Men glöm nu inte tumme upp, kommentera och släng in en liten prenumeration. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!